Läsutmaning 2023, bok nummer 19, Susanna Alakoskis Svinalängorna. Handlar om Lena och hennes finska föräldrar och deras uppväxt på 70-talet i ett nybyggt bostadsområde i Ystad. En hel del humor till att börja med, men blir en ganska mörk och tragisk berättelse med alkoholism och våld i hemmet. Lämnar den inte med den bästa magkänslan, men intressant bok och välskriven definitivt. Det blir en 3 av 5 från dig.